I gårdagens Aktuellt så hade SVT ett kort reportage om Trumps presskonferens. I sedvanlig ordning så väljer man att göra ganska så grova vinklingar och låter svenska folket se deras förvridna tolkning av verkligheten. I rapporten anklagas också Trump och hans företag för att vara ekonomiskt beroende av Ryssland. Och när en reporter undrade varför han inte ville offentliggöra sina skattedeklarationer för att rentvå sig från misstankarna, svarade Trump: "Oh gee, I've never heard that. Oh, is it gee, I've never heard that. I've never heard that before. You know, the only one that cares about my tax returns are the reporters. Okay, they're the only ones. But no, I don't think so. I won." I det här klippet har man inte bara valt att ta ett videoklipp ur sin kontext. Man har även valt att redigera själva klippet så att ljudet inte passar in med videon. Vilket gör att hela slutet ser väldigt fånigt ut. Men den stora saken här är att de tar bort den första delen i Trumps svar på frågan. Där han förklarar orsaken till att han inte släppt sina tax returns ännu. Och det är samma orsak som genom hela valrörelsen, det vill säga att han är under en tax audit, vilket gör att det är mer eller mindre omöjligt för honom att släppa sina bättre skattepapper. Det är en legitim orsak, och det har varit det från starten av valrörelsen och är det fortfarande. Det skulle inte förvåna mig om man släpper dem efter att hans tax audit är färdig, men som han själv nämner så är det inte direkt viktigt, och här kommer klippet på det faktiska svaret. You see here. Yes, I just wanted to follow that before the conflicts. Do you believe the hacking was justified, and will you release your tax returns to prove what you're saying about no deals in Russia? Well, not releasing the tax returns because, as you know, they're under audit. But every president since the 70s has had a required audit from the IRS. The last six have released them. But as president, sir, is taking off. You know, the only one that cares about my tax returns is the reporters. Okay? You don't think the American public is concerned about that? No, I don't think so. I won. Do you believe the hacking? When I became president. No, I don't think they care at all. I think you care. First of all, you learn very little from a tax return. What you should do is go down to federal elections and take a look at the numbers. SVT väljer alltså att klippa ut ljudet där han säger I won, och sen så klipper man in det på video där han helt enkelt visar tummen och sticker från scen. Video som inte alls har med ljudet att göra. Jag förmodar att man gör det för att få honom att se ut som en dryg, pompös kuf. När det själva verket säger att jag vann, och därmed så tycker tydligen inte amerikanska folket att mina tax returns är särskilt viktiga. Utan det är bara media som gör det till ett problem. I nästa klipp är det inte en lika tydligt övertramp, men ändå en vinkling. Här kommer det. Amerikanska federala polisen, FBI, och dess direktör James Comey fick den brittiska agentens rapport redan i somras. Men det var först i förra veckan, efter valet, som Trump, Obama och åtta toppolitiker i kongressen delgavs innehållet. Idag gick Trump till hårt angrepp mot de som läckt den hemliga rapporten. I think it's a disgrace. And I say that. And that's something that Nazi Germany would have done and did. Innan jag visade det oredigerade klippet på Trumps reaktion på den här falska nyheten, så ska jag visa ett klipp där Trumps presstalesman går igenom bakgrunden till det här och vad som kommer fram angående själva läckan i sig. Här kommer den. Before we start, I want to bring your attention to a few points on the report that was published in BuzzFeed last night. It's frankly outrageous and highly irresponsible for a left-wing blog that was openly hostile to the president-elect's campaign to drop highly salacious and flat-out false information on the internet just days before he takes the oath of office. According to BuzzFeed's own editor, there are some serious reasons to doubt the allegations in the report.
The executive editor of the New York Times also dismissed the report by saying it was, quote, totally unsubstantiated, echoing the concerns that many other reporters expressed on the internet. The fact that BuzzFeed and CNN made the decision to run with this unsubstantiated claim is a sad and pathetic attempt to get clicks. The report is not an intelligence report, plain and simple. One issue that the report talked about was the relationship of three individuals associated with the campaign. These three individuals, Paul Manafort, Michael Cohen, and Carter Page. Carter Page is an individual who the president-elect does not know and was put on notice months ago by the campaign. Paul Manafort has adamantly denied any of this involvement, and Michael Cohen, who is said to have visited Prague in August and September, did not leave or enter the United States during this time. We asked him to produce his passport to confirm his whereabouts and the dates in question, and there was no doubt that he was not in Prague. In fact, Mr. Cohen has never been in Prague. A new report actually suggests that Michael Cohen was at the University of Southern California with his son at a baseball game. One report now suggests that apparently it's another Michael Cohen. For all the talk lately about fake news, this political witch hunt by some in the media is based on some of the most flimsy reporting and is frankly shameful and disgraceful. With that, it is my honor to introduce the next Vice President of the United States, Mike Pence. I det här fallet så väljer man att undvika det faktum att rapporten i sig visar sig vara falsk och att de som släppte den från start vetat om att så var fallet. Det han är förbannad på är inte läckan om fakta utan läckan om falska nyheter. En läcka som troligtvis har skett för att underminera hans möjlighet till att utföra sitt arbete som president. Han är också förbannad därför att nyhetsföretag som CNN har gått med den här läckan utan att själva på något som helst vis verifiera den. Sist man så kategoriskt köpte fakta från amerikanska säkerhetstjänsten så hamnade man i ett krig med Irak över massförstörelsevapen som man visste inte fanns. Helt enkelt så går man säkerhetstjänsternas ärende genom att publicera låtsasnyheter som dessa. Det är det faktum som Trump är förbannad över och även att oskyldiga människor utöver honom själv faktiskt hamnar i kläm på grund av sånt här. Här kommer klippet icke-redigerat. Mr. President, the tweet that you had this morning about are we living in Nazi Germany, what were you driving at there? What are you trying to tell them? I think it was disgraceful that the intelligence agencies allowed any information that turned out to be so false and fake out. I think it's a disgrace. And that's something that Nazi Germany would have done and did do. I think it's a disgrace that information that was false and fake and never happened got released to the public. As far as BuzzFeed, which is a failing pile of garbage, writing it, I think they're going to suffer the consequences. They already are. And as far as CNN going out of their way to build it up, and by the way, we just found out I was coming down, Michael Cohen is a very talented lawyer, he's a good lawyer in my firm. It was just reported that it wasn't this Michael Cohen they were talking about. So all night long, it's Michael Cohen. I said, I want to see your passport. He brings his passport to my office. I say, hey, wait a minute, he didn't leave the country. He wasn't out of the country. That Michael Cohen of the Trump Organization was in Prague. It turned out to be a different Michael Cohen. Sir. It's a disgrace what took place. It's a disgrace. And I think they ought to apologize Sir. To start with Michael Cohen. Sir, essentially. Har du inte redan gjort det så uppmanar jag dig att börja
faktakolla sånt som SVT rapporterar om och hämta då helst faktan från källan direkt istället för att gå till sekundärkällor. Jag skulle också uppmana er att titta på hela presskonferensen, då den i sin helhet är ganska intressant. Tack.